Jättekul att se en hög människa här. Carl Heath heter jag, jobbar till vardags på Interaktiva institutet, eller Interactive Institute, som är en del av RISE-koncernen, som är en del av statens innovationssystem. Forskningsinstituten ägnar sig åt tillämpad forskning i Sverige inom en mängd olika områden. Och Interactive Institute ägnar sig åt design- och innovationsforskning inom IT-området. Och vi har ett antal systerinstitut som också jobbar med olika former av digitalisering. Och inom RISE så är vi en liten familj av sådana här verksamheter helt enkelt. Och för en väldigt kort tid sedan så beslutade man inom våra verksamheter att förstärka arbetet med utbildningsfrågor. Så vi har startat ett affärsområde inom digitalisering och utbildning. Och som ett led i att arbeta med de frågorna så vill vi från forskningsinstitutens sida förstå mer om vad alla gör i utbildningssektorn och på vilket sätt vi kan bidra. Det vore rätt för mätet om man drar igång ett nytt affärsområde och har idéer om vad som borde göras då. Vi har 4 stycken väldigt distingerade gäster från alla möjliga håll och kanter. Jag har Lars Clemensson, och vi börjar den ändan. Du jobbar som verksamhetsutvecklingschef, kan vi kalla det för det? Utvecklingschef i Kungsbacka. Kan inte du berätta lite grann om vad man gör när man håller på med det? Jo, då gör man nästan allt. Men det är väldigt kul på det viset att jag kan spänna över hela förskola, grundskola och liksom alla utvecklingsfrågor. Och just i år har det varit väldigt mycket fokus kring nyanlända frågan. Men innovation är en stark del. Att liksom hur hittar vi fram till det? Det grundar vi rätt mycket på och tänker mycket kring. Och har gjort de senaste åren. Yes. Och så har vi Per Falk från Upplands Väsby. Ja. Och du jobbar också med innovation, vet jag. Precis. Per Falk heter jag. Jag är strateg och processledare i Upplands Väsby. Så är processledare i det som är vårt labb, Väsby Lärlabb. Där jobbar ju med också huret. Hur tar vi oss an de här nya utmaningarna, nya digitala verktyg och lärmiljöer och digitala redskap. Hur jobbar vi i klassrummet med eleverna, med lärarna, med skolchefer och så vidare. Men du befinner dig centralt i kommunen? Centralt, ja. Så det är väldigt mycket verkstad, väldigt mycket ute i klassrum med lärare och skolpersonal. Yes. Sen har vi Sara Penje. Sara Penje heter jag, jobbar som skolutvecklare i Sollentuna kommun. Jag har som uppgift att implementera olika innovationer. Alltså hur får man spridning på goda exempel i en skolorganisation som kanske består då av 800 000 lärare? Hur fångar vi upp goda exempel och hur får vi det faktiskt att bli verklighet? Det är min uppgift. Svår. Och sen har vi Maria Stockas. Du är tidigare kommunpolitiker och som har kämpat för digitaliseringsfrågor och jobbat med skolutveckling jättemycket på kommunen. Och nu är du riksdagsledamot. Yes, och inser att det här med skolans digitalisering behöver man fortsätta kämpa för faktiskt. Att få in digitala verktyg i skolan. Men i Sollentuna jobbade vi jättemycket med att få infrastrukturen på plats egentligen. För jag tycker inte politikens roll är inte att vi ska inte vara de som kommer med innovationerna. Utan vi ska se till att det finns en miljö och en tillåtande miljö där de som jobbar i verksamheten är de som står för innovation. Så ska vi vara peppa. Om vi börjar i den ändan. Alltså, som politiker när man då träder in i en verksamhet. Om du skulle fördjupa det lite grann. Hur blir den rollen då som politiker? Om jag är i verksamheten. Hur kan jag tänka om min politik på ett sätt som gör att verksamheten kan innovera mer? Alltså politikens roll är jätteviktigt att man inte. Alltså om vi går in som politiker och detaljstyr. Det vet väl alla som man gör. Alltså blir man detaljstyrd så känner man inte någon större vilja och kraft. Och man lockar inte till sig de här människorna som vill hitta på nya saker och testa nya saker. Och
Så den tror jag är den svåraste politikerrollen, och det verkar gälla även på riksnivå. Jag upptäckte det här med att ge fasiken i detaljerna, för att alltså, skolpersonal är rätt så duktiga på att hitta på saker själva, men man måste ha tydliga mål för vad är det verksamheten ska någonstans. Och det var väl vi, Sollentuna kom vi fram till, alltså vi har väldigt höga mål för vad eleverna ska klara av. Och ska man klara det med den liksom, elevunderlag som skiftar och nyanlända som kommer, så krävs det ett nytänkande. Så det gäller liksom att öppna upp för det. Och även också, jag tror det är jätteviktigt att vara ute och prata med alla som jobbar i skolan. Man kan inte, kanske inte alla, men ändå vara ute väldigt mycket. Det tycker jag gav mig väldigt mycket i alla fall. Men i den rollen som du har i det sammanhanget, där du är en av dem som sätter målen, och det kommer en innovation eller det kommer idéer ifrån verksamheten, oftast så tenderar ju nya saker att liksom vara förknippat med ganska mycket friktion i relation till det gamla som har funnits. Så det är inte självklart att man som politiker föreställer mig, jag har inte varit i den rollen, men nu hittar jag på, att det kan vara svårt att veta liksom, vilken häst ska jag rida på i det här sammanhanget. Eller? Alltså jag tror att man måste våga testa det. Jag var lite irriterad här nu senast. Vi avslutade faktiskt riksdagsåret, för det är nu på riksnivå, med en diskussion om fjärrundervisning och fjärrundervisning på entreprenad. Och jag kan känna så att ja, men det här är en teknik som har funnits väldigt, väldigt länge. Och här var frågan om man som kommun, om man inte hade kompetensen, skulle kunna köpa det från en annan kommun eller någon annan aktör. Och det var alltså, av någon ogrundlig anledning så blev det bara begränsat till studiehandledning och modersmålsundervisning. Vilket jag kan känna är, jag kan inte förstå att man inte vågar testa. För det kan man måste alltid kunna våga ha försöksverksamheter, utvärdera och gå vidare och inte vara, alltså det är klart att i Sollentuna så var det ju så, det finns en Facebookgrupp som heter Bevara rätten till papper och penna i Sollentuna skolor. Och så det är klart att som politiker måste man ju också våga säga att stå upp för det är lätt att bli populist och ja, men det är bäst att låta det vara som det alltid har varit och diskutera andra saker, men ibland också våga stå upp för sånt som är nytt och inte och få en organisation som vågar testa nytt och stå bakom dem när de gör det också. Lars, i Kungsbacka så för ett antal år sedan så fick ni kvalitetsutmärkelser, och en av de sakerna som jag förstått att det hänger ihop med, det handlar om den här relationen mellan politiken och er som tjänstemän i sammanhanget och hur ni jobbade i det arbetet. Och det hänger väl också, föreställer mig, ihop med hur ert innovationsarbete går till. Ja, det kan jag nog säga att det handlar om hela utvecklingen, att man känner att det finns ett förtroendefullt samarbete mellan politik och tjänstemän. Det tycker jag, och det finns både i våran nämnd och övrigt i Kungsbacka. Vi litar på och naturligtvis brottas vi ibland med det, att vi politiken försöker kanske gå in och tycka för mycket, och vi kanske försöker bli politiker ibland som tjänstemän också. Men en reflektion, nu säger man det, är ju också att vi som centrala tjänstemän har ju lite grann av samma roll. Att vi måste ju också steppa tillbaka och se till att, för det riktiga jobbet det görs ju ute på skolorna. Och idéerna kommer ute på skolorna. Och det är det vi måste stimulera och utveckla och hjälpa till att det kommer till stånd. Ett sånt typ av arbete har Sara jobbat en del med. Och försöka implementera idéer och ta goda idéer från en plats och få det att spridas till andra sammanhang. Och ni hade ju ett arbete som heter LUK. Ja, just det. LUK är ganska nytt i Sollentuna kommun. Vi fick i uppdrag att på något sätt komma på någon organisation till hur man sprider skolutveckling och inte bara i svenska och matematik. För det finns det ju etablerade arenor för, i alla fall i vår kommun. Men hur får man skolutveckling värd namnet i alla ämnen? Hur gör man en sådan organisation? Och det där var ju en utmaning för oss, hur det skulle se ut. Men vi tror att vi har löst det, för vi har gjort så att vi har involverat rektorerna och de biträdande. Så vi har skapat 18 stycken styrgrupper där en rektor och en biträdande rektor från olika skolor, det här är jätteviktigt, inte från samma skola utan från olika skolor, tillsammans med första lärare i ämnet. Och de bedriver det här ämnescentret. Så det var liksom det initiala. Men det som sen har varit stora arbetet, det är att skapa den här delaktigheten och en samsyn. För att jag tror inte det finns någon lärare idag som ifrågasätter varför ska jag göra det här? Vad gör jag här?
Och för att man inte ska hamna i de där diskussionerna som blir så träiga och som vi kanske känner igen från andra nätverksarbeten, så behöver man göra folk delaktiga. Så det har vi hållit på faktiskt under ett år, att skapa den här grunden för att det som nu ska komma till stånd, alltså det själva lukarbetet. Så det blir spännande, så vi har inte riktigt sett resultatet, men vi tror att vi har kommit på någonting riktigt vasst i alla fall. Någonting som vi vet kommer hända de närmaste 1,5-2 åren är att regeringen har ju fattat beslut om att låta Skolverket utreda förändrade kurs- och läroplaner för grund- och gymnasieskola, förskola och så vidare, som handlar om digitaliseringsarbete. Och i de utkast som finns nu, både för grundskola och gymnasium, så får digitaliseringen en mycket mer framträdande roll i många ämnen. Bland annat ändrar man kurs- och läroplaner i matematik, teknik och på flera ställen. Och det verkar som att man har en ambition att föra in programmering i grundskolan redan 2017. Kanske 2018 om de inte hinner så fort. Och det är ganska nära, och det innebär ju att man någonstans ska föra in kunskapsinnehåll, att jobba med IT och kod och algoritmer och i samhällskunskapen. Det är ganska mycket som händer. Och frågan är då, helt plötsligt är det ju hela lärarkategorier som ska göra någonting som de inte har gjort förut. Alla mattelärare i Sverige ska helt plötsligt kunna undervisa i programmering om 1,5 år. Det är ganska snart, tänker jag. Och det ingick inte i deras lärarutbildning för 20 år sedan. Eller för 10, eller för 5, eller ens idag. Och Per, du har börjat experimentera med sådana saker både i förgrundskola och lite på gymnasiet också i Upplands Väsby. Hur tänker ni kring en sån utmaning? Och vad gör ni idag? Ja, wow. Jag som processledare då i det här lilla labbet, jag försöker ju dels fånga upp de idéer som faktiskt redan finns hos lärarna eller skolledarna, just att det här skulle vi vilja utforska. Däremot så behöver vi kanske hjälp, vi behöver stöd i form av processer och metoder för att kunna ta oss vidare. Alltså ställa rätt didaktiska frågor på det material vi har framför oss, oavsett om det är en 3D-skrivare, whiteboard eller en bibot eller ja, vad det nu kan tänkas vara. Så där går väl jag in egentligen för att fånga upp de tankar som redan finns. För det väcker ju lika stor del engagemang och glädje, det som komma skall. Och sen lika mycket skräck och ångest i lärarkåren. Så att lika delar där så finns jag ju där för att stötta, för att plocka fram metodik hos de som vill. Och sen gå ut också för att skänka trygghet. Ni kan titta på det här sättet. Det är inte så farligt. Känn lite på roboten. Den är snäll och så vidare. Så att jag har ju lite olika uppdrag där. Men mångt och mycket handlar det om att faktiskt plocka fram. Alltså, vad säger kurs- och läroplaner idag? Vilket stöd har för de här tankarna? Vilka idéer har du? Hur kan vi formera det till någon klok metodik? Och hur sen kan vi sprida det som faktiskt fungerar, alltså i skolan, ute i kommunen eller ja, nationellt, globalt. En sak som ni gör i Väsby Lärarlab, det är att ni är väldigt öppna och publika med era resultat. Så mycket av det som ni gör, det lägger ni upp på nätet, både processinnehållet och det som är slutresultat. Det är, vem som helst kan ta del av det. Ja. Hur ni gör och så vidare. Varför ägnar ni oss åt det arbetet? Jag är ju i grunden själv lärare, så jag kände ju just att om vi ändå gör det här utvecklingsarbetet, och jag känner just att oavsett om det är förskollärare eller gymnasielärare, så står vi alla inför den här uppgiften just nu. Att vi måste ta oss an det här förändringsarbetet. Så att om vi kommer fram till bra saker, så är det lika bra att med Creative Commons-licens på det, bara skeppa ut det. Och så ser vi om det finns andra kloka personer där ute som tar vid, utvecklar det här vidare. Och sen förhoppningsvis skickar någon form av impuls tillbaka, just om att det här tyckte vi var bra, det här har vi kopierat. Vad tycker ni om det här? För det öppnar ju ändå upp för samarbeten. Alltså, oavsett huvudman eller skolform eller kommun eller vad du kan tänkas vara då. Och ni har ju tänkt lite lika i Kungsbacka, Lars, med Kungsbacka delar och med era stora utbildningssammanhang där ni också bjuder in andra kommuner i vissa sammanhang och så vidare. Vad är argumentet för er för att ägna er åt en sån delakultur?
Man kan väl säga att vi jobbar så mycket med delarkultur, det är ju inte främst för att dela med andra utan för att dela med oss själva. Och sen så gör det ju ingenting om andra tar del av det. Tvärtom kan det ju berika. Så att jag har svårt att se nästan problemet med frågan. Varför skulle vi, skulle vi hemlighålla något? Alltså det är jättevanligt. Fan, vi har kommit på lösningen. Berättade för någon. Men det är ju jättevanligt att man så här, i varje fall när jag sätter mig själv och tänker så här, ja, nej men det här, nu har jag löst mitt problem och så skiter jag i det sen. Och att det är inte helt ovanligt i utbildningslandskapet heller. Men så tänker inte ni? Nej, absolut inte. Men vad jag tänker nu, säger jag, blir nästan lätt provocerad av att vi tänker att det ska ta 2 år och så ska vi liksom gå in i någonting nytt. Så det måste väl vara så att vi förväntas allihop i våra yrkesroller kunna ta tag i nya saker. Nu får vi lite nya förändringar när det gäller lärarnas förutsättningar och vad de ska göra i sina klassrum. Och då tänker jag att min förväntan på alla våra lärare är liksom att de ska klara det. Alltså, vi ska ge dem stödet, men vi måste ju få in lärandet som en naturlig del i även lärarnas miljö. Vi gör det till ett jättebekymmer, men det kanske bara är så att det är en grym möjlighet. Och där måste vi ju hjälpa till med att liksom finnas där och låta det gå åt helsike ibland och stötta upp det som både skolledarorganisation och ledningsorganisation. Att vi måste pröva att göra lite annorlunda, och får vi kortare förutsättningar, det är väl likadant om vi tillverkar en ny liten grej, så tar det lite tid innan vi hittar alldeles rätt. Nu pratar du ju någonting som är alltså risk, och att du säger att man behöver låta aktörer misslyckas. Ja. Vi har ju en kultur, om nu provocerar lite grann, får vi se vad som händer. Vi har ju en kultur i Sverige och i utbildningssektorn där vi alltså jobbar i skolan när den är kommunal i förvaltningar. Och förvaltning som begrepp inbegriper ju att man någonstans ska liksom vårda och ta hand om skattepengar så klokt som möjligt för att få en god effekt. Det vill säga att man ska minska risken för att skattepengarna går åt pipsvängen. Ni är med på den logiken? Innovation och utveckling handlar ju om att ta en ganska hög risk för att åstadkomma någonting. Och du säger att man ska kunna tillåta någon att misslyckas, men liksom, om man sitter där politiskt och det är några 100 000 i budgeten som har misslyckats på något sätt, så är det inte jätteroligt kanske alla gånger. Hur tänker ni om det, alla fyra, kring relationen mellan risktagande och förvaltning? Hur många gånger har vi misslyckats när vi har varit förvaltande då? Mm. Det kanske vi har strällt bort en del pengar på det också. Jag vet inte riktigt om jag håller med beskrivningen, för jag tror lika stor del är ju också att utveckla det uppdraget. Ja, jag var ju en jättestor risk, inser jag ju, när jag började på barn- och utbildningskontoret. För att då jag och min kollega Annika, vi kom med STL, skriva sig till lärande. Och det var ju ingen som kände till det, och vi var mammor till den modellen. Och det var ju en jätterisk. För det var ju ingen som visste någonting om den, och vi hade inte fått fram några forskningsresultat än. Och dessutom så fanns det politiker som medialt tyckte att det vi gjorde var skit. Så att det var ju en risk. Men, och då handlar det ju om att ha en ganska trygg organisation. Och där det finns personer på alla nivåer som kan fånga upp och säga, men vi tror ändå på det här. Men hur gör man för att ge sig i kast med det? Alltså om man då är från politiskt håll också, att liksom ge sig ut på en resa så där det inte finns beprövad erfarenhet eller forskningsförankring som det står i skollagen, utan man behöver göra det där nya. Alltså, jag kan känna lite grann så att om man pratar digitaliseringen, så det är 2016 nu. När vi började vår resa i Sollentuna 2010, då hade inte alla lärare egna datorer. Alltså någonstans, alltså att använda digital teknik i skolan, det är inte innovativt till att börja med i alla fall. Alltså det är någonstans att få skolan och i takt med resten av samhället, och det är vi liksom på något sätt skyldiga barnen, tycker jag, att skolan är, håller sig up to date med faktiskt hur ser samhället utanför ut. Så det är ju en del, och det i sig är ett risktagande, är ganska skrämmande, och att man får skit för att man tycker att det är en bra grej, det har jag lite, men så är det ju. Då måste man ju stå på sig. Men sen när det gäller att tillåta, som med STL, och det finns ju andra metoder, jag tror att nyckeln som politiker är den att dels att vara positivt inställd till det, testa det i begränsad skala, se till att det finns ordentlig uppföljning. Det vi gjorde var ju också att finansiera så att Annika då, Saras kollega, fick möjlighet att forska på halvtid kring den här metoden, vilket
nu visar sig vara väldigt bra. Så här, men det hade ju kunnat bli ett jättedåligt också, men å andra sidan, då var det ändå alltså rätt så begränsad omfattning. Men ni valde ändå att ta den investeringen. Absolut. Men vi vill veta om det här funkar, alltså så forskar vi på det i vår verksamhet. Men alltså, det är alldeles för många elever som inte klarar skolan, och då måste man ju tillåta testa nya metoder för att alla ska komma till sin rätt. Det tycker jag är liksom en skyldighet. Sen har vi också det här med, du pratar om skattepengar och använda dem klokt. Jag vet inte hur många, nu har ju Almedalsveckan just börjat, så jag har inte varit på så många sådana seminarier än, men jag vet att de väntar olika intressegrupper som säger att det behövs mer resurser till det och mer resurser till det och mer resurser till det. Och till slut, i slutet av veckan brukar jag vara så less på dem, så säger jag att vi har inte mer resurser, vad ska vi göra för att det ska bli bättre med de resurser vi har? Precis. Och där är ju faktiskt innovationer en väldigt viktig del. Och för vi kommer inte att klara av kvaliteten i vare sig skola, äldreomsorg eller vad det nu kan vara för offentlig verksamhet utan innovation. Så att det är väl lite grann innovera eller dö, alltså lite så. Ser jag det som, och då måste man, men det handlar om att göra det i lite kontrollerade former också. Att man ser till att det finns ordentligt med uppföljning. Och att man kanske vågar koppla forskningsinsatser till, eller det finns ju, om man inte har lärare som kan forska själva, så kan man ju ta hjälp från universitet. Det finns alltid studenter på masternivå eller annat som kanske vill vara med och utvärdera. Så att man inte bara, alltså det tycker jag skolan generellt sett kastar ut alla möjliga konstiga metoder och grejer som utan kontroll och utan uppföljning och utvärdering. Inte minst liksom på sociala områden och psykosociala områden finns det hur mycket såna här metoder som helst som efterhand visar sig egentligen i bästa fall inte göra någon skada, om man ska hårdra det. Så vi behöver bli mycket, mycket vassare på att testa och utvärdera ordentligt. Och hitta en bra processmetod. Absolut, för hur det absolut. Funkar. Att hela tiden, men det här är nytt, ja, men då testar vi. Mm. Vi har en modell för hur det funkar. Så, för det är helt nödvändigt. Vi måste göra det i all offentlig Lars, sektor. Lars, du ville haka på det. Ja, jag tänkte delge lite grann. Jag tänker kring småskaligheten lite grann också kring detta. Alltså de här breda penseldragen, och vi gör så för hela kommunen. Så jag tror kanske inte det är framgångsfaktorn heller om vi ska våga innovera och tänka nytt. Vi har dragit igång något utifrån ett initiativ från våran politik faktiskt, där vi jämför oss med ett antal lyckosamma länder, bland annat Kanada, som vi har varit och tittat på och tänkt kring. Och det har landat i att vi nu gör ett utveckling som vi kallar From Great to Excellent, där lärarna, lärarlagen, en skola, en förskola har en idé om att vi ska utveckla det här i riktning mot måluppfyllelse, och då söker ett gäng med pengar utav oss och, liksom, och har en idé om att detta ungefär vi vill göra. Och då får vi in idén som idéer, kan koppla ihop andra skolor som har ungefär liknande idéer, och de kan jobba ihop. Och vi kan också koppla det och hjälpa skolorna med processledning och med koppling till universitet och högskola. Och det bedömer vi ska bli väldigt gynnsamt för att få igång småskaliga projekt som man verkligen äger. Så väldigt mycket fokus på process och metod för att lyckas med innovation. Jag är helt övertygad om att det finns massor av bra idéer på hur innovation i utbildningssektorn kan gå till, där det redan görs en mängd saker på olika ställen. Och det finns med all säkerhet också flera av er som har erfarenheter av situationer där det är jätteutmanande att lyckas med någonting, för att det finns någon käpp som är i vägen eller något hot som man står inför. Fanny, är du här någonstans? Har vi en lapp här, eller är de där nere? Eller har vi en som vi kan... Jag tänker att vi ska tacka panelen lite grann. En liten sväng. Tack så jättemycket. Sen kommer ni få såna här på bord. Vi har här bakom er, så finns det inte engångsmuggar, men väl kaffekoppar. Så man kan ta med sig en ner. Det finns kaffe där nere. Det finns mackor. Det finns bord och utomhus. Vill man vara här går det ju såklart också jättebra. Eller någon annanstans på Kapitelhusgården. Vi ska se hur många vi är. Vi är 5, 10, 20. Ja. Låt säga att vi är ungefär 6, 7, 8 personer per grupp. Något i den stilen. Jag vill gärna att ni blandar er. Det kommer ni antagligen bara lyckas med automatiskt. Men försök att sitta i grupper. Om ni råkar mot förmodan vara 8 personer som är en klump som sitter här, så försök att sätta er med lite olika, så kommer ni lära er mer. Det ni ska få, och det är att ni kommer få ett sånt här papper av Fanny som är där bak. Eller Bruno. Kan du
vinka ordentligt så ser, och Fanny kan du vinka också så ser alla vilka ni är där bak. Eller mig. Ni får ett sånt här papper. Pennor har vi nog också. Vi har post-it-lappar och grejer. Här ser ni en liten orm på det här pappret. Och på den ormen så finns det ett antal frågor. Och vi tänker oss att ni ska försöka fördela 35-40 minuter på de här fyra delarna. Så när någon i gruppen får gärna se sig själva lite som tidsfascist. Så att ni kommer en liten bit igenom. Och vi kommer röra oss runt. Och panelen kommer vara med också. Den första delen, den här heter Vilka är vi? För jag är helt övertygad om att ni kommer när ni sitter vid bordet hitta en massa intressanta kopplingar mellan varandra på olika sätt. Så ägna en liten stund åt att introducera er för varandra runt bordet så att ni vet ungefär vilka som sitter där. Steg två. En diskussion om vad ni upplever är situationen just nu för er. Om ni ska öka er innovationsförmåga i er verksamhet, förbättra förutsättningarna för en god digitalisering och minimera riskerna med kass digitalisering. Vad befinner ni er nu skulle ni säga? Vad är läget just nu? Släng upp post-it-lappar på pappret eller runt omkring det. Steg tre. Om det här är läget just nu, givet att det är så, vad kan ni runt bordet tillsammans se för potentiella lösningar eller åtgärder för att, eller vad behöver man så att säga, göra något åt givet den här bilden? Så vad är de primära problemsituationerna ifrån steg två? Så lär känna varandra. Vad är nuläget? Vad är problemen kring nuläget? Och steg fyra. Det här är viktigt och så här borde vi göra. Det här är ett område. Finns det en lösning på det här eller finns det ett sätt att gå framåt? Eller och så vidare. I min kommun eller i vår fristående skola så har vi gjort den här grejen för ditt problem och det ser ut på det här viset. Eller inom rikspolitiken borde man göra den här saken som inte görs och så vidare. Vi kommer jobba och vi kommer hjälpa er under tiden om det här var lite obegripligt för er just nu. Och de sista fem minuterna så kommer ni... Vi ska se hur många här inne har en iPhone, hand upp. Om ni räcker upp ordentligt. Kolla vad många iPhoner det var. Vad bra. Det räcker med att det finns en per grupp. Men vi ska filma av och göra, men vi kommer introducera det lite senare. Vi kommer göra en enminuters film på resultatet av respektive grupps arbete. Och ni kommer under tiden kunna skriva upp era e-post. Adresser så kommer vi samla in allt resultat från alla grupper och så kommer ni få det ihop paketerat efter workshopen. Med en lång lista på förslag och idéer och så. Och det kommer inte vara läskigt att bli filmad och sådär. Det behöver ni absolut inte känna utan den processen den är trygg och enkel.